30. Jo. 5, 4, 3, 2, 1, kör. 150 höger 4. 50 vänster 5 minus. Till höger 4, höger 5, 100. Höger 6, 200. Grön höger 5, 150. Lite tystare. Ja. Vänster 5, 250. Höger 5, halvlång, 200. Vänster 6, till krön 180. Höger 2 plus i vägskäl. Vänster 4 plus över gupp 300. 4 plus gupp. Varning vänster 5 över krön. 50 öppen vänster 1 plus i vägskäl. Ja, där borta. Smalt 60. Höger 4 minus över gupp 80. Vänster 4 plus 80. Varning vänster 2 minus. Till höger 4 plus. Ner krön 80. Vänster 5 60. Höger 5 över gupp. Till vänster 5 över gupp. Höger 5. 50 vänster 5. 100 höger 4 över krön. Ja. 100. Höger 6 halvlång 60 höger 5. 100 höger 1 i vägskäl. Upp 50. Vänster 5 över krön. 120. Vänster 5 minus 100. Vänster 2 minus smalt 120. Höger 5 över krön lång nyper något. Krön 150. Smalt höger 4 minus upp 450. Krön 120. Ja, 450 först. Krön 120. Varning gupp 50. Höger 4 till krön 80 vänster 2 plus som nyper. 80 vänster 2 plus nyper. 80. Höger 3 plus upp 150. Långt krön Kings 300. Krön höger 4 minus 80. Höger 5. Höger 5 över krön 200. Vänster 2 i vägskäl, varning smalt. Oj shit. Smalt 200. Litet krön. Till höger 5 plus över litet krön 120. Höger 5 minus krön 200. Ja. Vänster 5 minus. Höger 6 över krön 200. Höger 6. Upp 60 vänster 4 minus över krön. Upp till ett gupp 80. Krön till vänster 2 smalt 2 här. 150 vänster 4 plus som öppnar och nyper. Till dubbelvarning höger 3 minus. Öppnar och nyper höger 3 minus. 40 öppen vänster 1 som nyper.
40 höger 3. 80 höger 6 över litet krön. Till vänster 6. Till höger 6. Till höger 5 minus. Ner 120. Varning höger 4 minus. Smalt. Varning smalt. 60 höger 2 minus. Upp 50. Vänster 4 minus över krön, öppnar och nyper något. Upp 120. Höger 6. Till vänster 6. Förbi torn. Till vänster 5. Till höger 6. Med krön. Till vänster 1. Vänster 1. I vägskörd. Höger 5. 250. Vänster 4 minus. Krön ner 150. Höger 3 plus. 180. Ner. Höger 6. Ner lyft. 40 vänster 6. Varning till höger 3 minus. Är jag med eller? Ja, du är med. 120 vänster 3 minus. 50. Höger 3 plus som öppnar och nyper något. Upp till krön. Till vänster 2. Ner till höger 5. Öppnar upp över lyft. Ner 60 höger 2. Oj, jag gick ut dem. Oj. 80. Vänster 6 över litet krön till vänster 2 minus. Till krön 60. Höger 5. 30 vänster 2. Smalt. 60 höger 4 plus litet krön. Till vänster 6. Till höger 4 plus 60. Till vänster höger 2 plus. Lång. Nyper till en 1. Till vänster 5. Till höger vänster 5 minus som öppnar och nyper halvlångt krön. 100. Vänster 6. Upp 60. Vänster 5 över krön. Nyper förbi mål. 50. Den höger 4. 4 här.